som ser på dagen och bara sitter still. Men när jag tänker efter, vem bestämmer vad som är rätt? Visst är det så att det är det, när allting känns så lätt. En till dag, en till stund, springa runt och fixa efter andras önskemål. En till dag, en till stund, allt som vi kallar liv. Men leave.